Hej, hej, välkomna. Alltså jag har tryckt in alla blommor jag har i ett hörn. Kläm på så mycket lys jag bara kan. Men det verkar som att de inte mår bra ändå. Vissa verkar inte må så bra i alla fall. Bland annat den här. Med gula blad på. Den här börjar få gula blad. Och så har jag några här borta vid fönstret. De får för dåligt med ljus. Sen har jag sett någon video man kan slänga in lampor i några jävla vitrinskåp. Tänkte köpa ett vitrinskåp också. Jag har ju faktiskt ett vitrinskåp här bakom. Som bara en massa sprit då, som jag inte använder för mycket av. Som bara tar upp hela det här skåpet. Jag har köpt lite LED-lampor på att koppla in det där för att se om det hjälper något. Så vi bara börja. Kolla här till det. Kolla. Favoritblomma, men den mår inte bra alltså. Ett blad verkar må hyfsat bra. Två blad kanske. Jag har köpt pumpmätaren och sagt också här. Jag vet inte om det hjälper något, men jag ska prova att stoppa in där inne. Får vi se. Nu har vi några blommor, ska ni se. Vad ska ställa blommor då? Frågan, för det har varit länge. Jag precis i ordning här liksom. Men jag måste skriva först. Jag lovade att köpa det ska blommor på, men det får man tydligen inte ha på inte. Det är för dåligt ljus på det. Vad gör man inte för att save sina pengar? Man har lagt ut på det här. Det var inte så bra. Vad som hände? Så fort jag planterade om den här låg i vatten. Planterade om den, då tog den direkt. Sagt, det är mycket skit här inne som jag inte använder. Glöd till exempel. Får en varje år från jobbet för. Eller från någon annan. Jag fann inte dricka upp någon utbyte. Jag får sitta och kasta. Här är 15 ton här. Det är väl från 2015 va? Jag vet inte om det går att dricka de här grejerna. Det vet jag inte. Jag kanske skulle ha en flaska. Ja, vet jag. Det verkar vara två. Ställ in i skåp där borta. På snart, vad var det smart på den då? Lime. Jag kör ner. 17, det är väl apelsin eller? Nej, det är något annat. Delvin, vad heter det? Dekora kommer från, okej, det är Dekora kommer från. Leverantör till oss, med kakor. Det här är gamla den här liksom. Är det någon i det här kan inte vara, hoppas jag. Du är illa. Ja, var inte det ska vi kolla. Jo, det är fan 2009. Blåta 09 står det. Clementin. Den är inte god att dricka, fan 11 år gammal. Den är inte god att dricka den. Glögg. Whisky dricker jag inte heller. Men det går i alla fall att dricka tror jag. Upptad glögg. Ja, vi kör lite en paus här tycker jag. Okej, allt är ute. Vad är raggen här? Alltså, den är en stålvajer knappar. Ja, som sagt, vad fan ska jag göra nu då? Jag måste ha ett uttag också, någonstans. Något uttag där bak som jag inte använder så ofta, va? Jag kan
Och det är kroppen på något vis, tror du? Alla de två långa vinder på liksom. Kanske fint det också. Nej, jag vet inte. Den använder den till softa till exempel. Man kan dra upp det här skiten, man får göra det. Få tag i kontakten här bak. Jag kommer inte med den där. Shit. Fan, jag har hållit på med det här precis nyligen liksom. Kopplat in allt här skiten. Den här är lite trögt. Alltså, den här är trögt. Den där jävlar. Fungerar bara. Tack. Så. Den då. Den här uppe så länge. Jag har med den här länge. Så. Jag köpte den här för att jag ska använda den. Jag kommer inte använda den här eller? Jag har tagit in i skåpet. Hur många är det, tror du? Det är jättemycket ånga där inne, borde det bli. Ni får säga till vad ni tror om det. Gärna. Får vi hjälp med det här? Det är bara svårt. Vad händer med en skallgrej till då? Något jag har det kanske. Jag har förberett lite grann. Testa att det funkar. Så här lite lyser det. Inte klena, men hoppas det funkar ändå. Det är ingenting alls som jag känner. Vi har en lampa också som är här redan. Eller något. Jag ska försöka skriva den så här. Vi försöker ta in den först då. Jag tror vi kan koppla upp den här. Sägs det. Vad orolig för att du går och lappar den här? Det gör det inte. Du går inte lappa upp den här, det är för kort kabel emellan. Vad fan, du skojar med mig inne. Jag ska ihop den här, jag tänkte att man ska ta en där och sen under bara hyllan, men det går inte. Hyllan är ju jättelångt ifrån varandra. Ah, shit. Man ska koppla in alla fyra i samma alltså. Det är möjligt. Det får vara det. Så. Då ska nästa koppla ihop den där. Den här. Det går ju inte.
ska den släppa kort för? Det kommer inte räcka alls långt. Stoppa in första här, får vi se vad som händer. Att ha ett hål här så förut. Man ska kunna koppla in någonting då. Så gör man rätt också, så upp här igen då. Går inte det? Det går inte. Så. Ska den tvärtom istället då. Ner så. Så. Som du ser så mycket. Så. In med den där. Så. Då det funkar på det här eller? Nej, jag inte har. Det var okej med lysningen. Jag vet inte om det är bra att lysa här alltså. Det räcker med det här. Jag har inte, jag tror det följde med dubbelhäftan, det gjorde det tydligen inte heller. Försöka fixa. Tror ni, funkar det här överhuvudtaget? Jag måste ha den, jag vill stänga den. Jag har 4 stycken, kanske räcker med att ta fler. Jag ska ta exakt här. Lysa här igen också. Oh my god. Det ser ut att vinna tomma här. Det är inte mycket lysa så de här. Det känns som det är jävligt klent här inne. Är inte det? Det här bak, är det bättre eller? Det blir bra där. Min två till varje våning då. Vad blir dyrt det? Får koppla in den till då, för hur det ser ut. Måste ha 2 minst i varje fall. Köpa någon extra skarvkabel eller någonting. Nej, det kan inte jag. Det finns inte på IKEA, det vill säga. Biltema inte. Jag ska få på varje, se hur många blommor behöver jag ha in då. Det är så många möjligt egentligen. Eller? Jag har satt någon bleken i lådan nu. Som det ska. Så jag tänkt. Så. Men detta kan jag börja leka med det. Jag vet inte om du ser det. Jag behöver inte ha den här uppenbarligen. Jag tänker här bara så här då. Då måste gå när man sitter ihop. Och jag ser lite där. Då blir det den bara för. Jag tar den på eller? Jo. Inte det här funkar. Det är så här på de här länket. Seriöst. Hur har de separerat? Ja, det är bättre med två. Separera. Jämför. Ja, det är stor skillnad alltså. Jag måste ha 2, men vill de utsprida så här? Går inte ens det? Då sätter man snett så här. Det är inget snyggt överhuvudtaget. Tänker du nu? Vi börjar båda biltema grejen också. Seriöst. Det är inte det går att vara. Men vänta på den så här.
Så. Det är skillnad. Va? Den ska vara så, utan bildtema. Den vill också ha så åt det hållet. Det går inte dörren. Eller det med huvudet. Här är det så. Det blir tänkt på den sidan. Det går ju inte. Det är en annan kontakt. Seriöst. Sätta bildtema innerst då. Och då är det i alla fall så. Och sätta oss snett så här på våningen. Mot V. Då blir det ganska bra att lysa här inne. Vet inte det. Jag kan inte sätta, jag kan inte sära på dem igen. Vad är det? Dåligt. Det här blir bara smäckigt. Hur ser det ut på sidan? Jag ser inte hur det ser ut på sidan. Jag hittar någonting att tejpa upp. Jag ser hur det ser ut. Tejpen är bra egentligen alltså. Jag har gjort det sen. Det här är inte bra, men vi provar. Du ser skanen här. Fan här. Så, och så. Då var det ju rätt helt plötsligt. När jag gick ifrån så var det inte rätt. Nej, den där står där. Då kan man så. Så får det bli. Så det blir överhuvudtaget. Ja. Köpa fler fram, det kostar fan. Fast 89 per styck. Så jag kan inte slå händer utan jag måste slå bak den där lilla kabeln också. Jag vet inte ens vart jag var någonstans för att titta där. Nej, du måste här. Det kanske kan rak förresten. Kan en böj där en rak? Och det där hålet tar vi i den här. Åh! Ja, jag får sätta in i hålet då på morgonen. Typ där va? Nej. Jävlar, den satt ju ganska bra den här alltså. Det är inte precis att göra. Ja, det är noll man, så det ser ut här nu. Vet du hur bra det syns, va? Den här blir egentligen mer bak, alltså. Nu tar jag kabeln istället. Den här bakom, då är kabeln tar i då. Jag kan inte syns här bakom. Hoppas på det. Så, ja, det gör det nog inte faktiskt. Nu har jag slått bak. Alltså shit, vilken meck. Jag ska göra den här klistergrejen också. Så, vad det blir. Och den där då, prova den till. Jag räcker med lite mindre bitar. Bara plast det här alltså.
Är det? Ja? Är det? De har hyfsat centrerat där. Hur ser det ut då? Jag har inte sett någonting än. Ser ni någonting då? Jag ser knappt heller någonting. Det är bättre ljus här inne. Vi kollar mycket ljus här inne då. Jag har köpt sån här grej. Jag kan testa det till mig. Så ljuset, fuktighet och pH-värde i jorden. Ja, det är fortfarande kvittat alltså. Fan, lika mycket som jag har här. Vad är fan? Det är bara spotten som är här. Det är lika mycket utslag. Ja, visst. Mycket ljus på den här, kanske. Det är så här. Ja, det är på gränsen till grönt. Ja, jag kan inte göra mer. Jag har gjort det jag kan, känner jag. Ja. Titta här då, min agent, den här brasen här. Den ska börja växa igen, den växer skitmycket i början. Ja. Det är fina färger i alla fall där inne. Det är inte någonting. Jag måste ha någonting på den här, tror jag. Den går upp igen. Gå närmare liksom lamporna. Jag tror jag tog plats den här om inte annat. Sätt den här va? Mm. Och få nya skott där i alla fall. Nya blommor, nya grejer ut. Mm. Ja, jag pausar en stund här för att se hur jag planerar till det här. Okej, jag provar lite grann nu. Försöker få ihop det här så man kan få blod flera ihop i samma. Så. Ah, shit, det kommer inte räcka kabeln. Det räcker fan inte kabeln. Du måste skämta med den. Du skämtar med den. Hur fan kabeln kommer räcka ens? Ah, det är inte mycket kvar, den är här liksom. Jag har precis kommit ner hit med. Jag hoppas att den räcker. Alltså. Det är precis att den gör det. Så koppla in den till sen så är det omöjligt. Så jag i så fall valde man att samma koppla med den här. Men jag vet inte, det är det som tanken riktigt från början. Att koppla upp alla i samma över tanken. Sätta på en bara så tänder på alla. Sätta på en och en liksom. Sätta timer på den här igen helt enkelt. Det snattar bara för det sista trycket. Ah.
Nu ser jag, nu ska den här ta vi. Det är omöjligt nu. Vart vill du lysa här inne? Jag vet inte om du ser någonting. Koppla bort det här får vi se. Men slåss! Ser man kabeln här, gör man uppenbarligen. Borde nog fixa till så att det blir bättre där. Skiten rutan är också. Det går att lösa, kanske. Där nere vart ingen lyser alltså på den sista här. Vi kan hålla och kolla hur mycket vi har på mätaren då. Här nere. Ja, det är... Det är dåligt alltså. Riktigt dåligt där. Den där är på gränsen alltså. Den ligger jämst. Men ska ligga på gröna helst. Hur mycket är det då? Ja, vänta nu. Det är 500 lumen. Det fanns inte ens 500 lumen. Ja. Det ska ju vara 1000 minst. Oh my god. Ser ni på den där 500 lumen står det på den där? Ja, jag ser inte den uppenbarligen. Så 500 är det uppe att ha. Det var inte mycket lys inte. Fokus. Nej, jag vet inte vad jag har. Jag har ingen hand kvar. Här uppe då. Ja, jag vet inte. Det är bättre än förut i alla fall. Det är bättre än här va? Det är lika mycket där alltså. Men det är det här borta där det är kolsvart nu ser. Det är verkligen botten. Det är bara här vid spotten det lyser upp. Precis här. Det är precis på grönt liksom. Och gör man så här. Vad ser ni? Ingenting. Här mot spotten. Kolla den här även där nu. Ja, jag går inte att se. Hur stark ut blir det. Den är i alla fall i botten. På höger sidan. Jag vill köra sådär. Jag fixar den här lite grann så återkommer jag så. Så då, äntligen klart. Jag har varit lite grönska framför här nu men. Jag tror att rädda lite andra blommor också. Här bak har vi i alla fall. Blommor. Och där hjärtat där, fina tycker jag. Med hjärtan hänger här. Sånt där, det ska vara vitt på den här, jag vet inte, syns det eller? Fått och syrran, vet inte vad det är för blommor riktigt. Med vita blommor. Grönt, så den där. Men det som fick plats här inne. Så har vi de här blommorna här nu då. Flyttat hit den här. Det är någon typ av monstera tror jag också. Här får jag fixa till senare. Blommor som verkar klara det mesta. Den här är känslig också. Jag funderar på om jag ska köra ställa någon typ någonting här framför. Som man kan öppna upp och så bara fukta in lite fukt där och stänga igen typ eller någonting. Det är kanske inte så bra fukt på hela tiden heller. I sån här skåp. Jag vet inte. Ganska fint ändå va? Tycker jag. Så jag släcker lampan här då. Lite cozy va? Ja, släcker här lampan också då. Så. Lite fint ändå ja. Ja. Fint är en sak, men det är att det ska att de ska inte dö nu bara. Det är väl det som är det viktiga nästan.
Det är 14 det här. Ja, jag kör med lite extra lampor på också. För säkerhets skull. Nu är vi ändå på timer. Lite grann till de här blommorna kanske som står här. Nu ska i alla fall jag ta en paus. Men tack för att du tittade. Så hoppas vi hörs igen. I en annan video. Gilla klippet. Kom igen med kommentarer. Och tips. Tack, hej.